Välkomna till dagens Nordicon-nytt. Nu har tomten kommit till Sverige. Vi har skickat ut ett team till Landvetter flygplats utanför Göteborg för att möta upp tomten när han kommer. Över till Landvetter. Nu står vi här på Landvetter flygplats och ska försöka ta emot tomten när han kommer. Tomten! Tomten! Oj, hej tomte, hej, välkommen. Hej, Kritos, tack så mycket. Har resan gått bra? Oj, vilka fina sidor det är där inne på flyget. Ja, mycket ölen också fick jag. Tomten luktar lite. Det var inte så farligt, men vad roligt det är att komma till Rotfien. Ja, det känns bra att komma till. Ja, de har jagat mig från Nordicon, har jagat mig. Så nu ska vi på julfesten. Jajamän. Och ge mycket paket. Jag har sett mycket grejer. Oj. I Hongkong. Häng med så åker vi dit. Kom så går vi. Hej. Vad fint det är i råd så här nu. Det är det min bil? Jajamän. Vilken fin bil. Oj. Tomten är så gammal. Oj. Åh, vilken bil hörni! Jag tomten åka! Tänk om det finns sprit där inne! Och säger! Inga säger! Men sprit hade de hörni! Oj! Vilken fin! Bil tomten fick en sån här limousin tror jag heter. Och titta, vi har tvn här har vi att titta på. Och en bäs också. Vad gott alltså. Och så har vi, titta här, hemsöt. Ja, hemsöt. Och så, vatten, det som ska vi inte ha. Och champagnen. Vad roligt, hörru, vet ni vad? Tomten är med i en ny klubb. 10 000 meters klubben heter det. Det fick jag på flygplanet av en tjej där. Jättesnäll. Och visade mig inne på toaletten. Det var jättefint där. Nu ska vi ha fest. Nu åker vi till Nordicon-festen. Synda. Vad roligt att se Nordicon-tomten i Sverige. Äntligen. Nu sitter han i bilen på vägen in till stan. Hoppas han håller sig ganska nykter fram till Nordicons julfest. Ni får se honom i nästa veckans avsnitt. Ha det gött!